Det jag tänkte vi skulle göra nu är att göra lite GUI-komponenter. Eh, vi har ju redan gjort ett crosshair så det tänkte jag vi skulle ta och använda oss av. Och dessutom så vill jag att vi ska fixa till våran player controller också. Eh, player controller, det tänkte jag vi tar och helt enkelt använder all kod som vi hade sedan tidigare. Och kopierar helt sonika in och detsamma gör vi med vårat crosshair. Så vi lånar av oss själva med det vi gjorde alldeles nyss. Eh, player controller är ju ett skript som i dagsläget är tämligen tomt. Vi tar och öppnar den Play Controllern som vi hade sedan tidigare. Kopierar allting ur den gamla Play Controllern. Och pastar in i vår nya Player Controller. På det där sättet så har vi då gjort våran Player Controller. Eh, vi har ju gjort den sen tidigare men om vi nu tar och kör play på det här spelet så ser vi att när vi träffar någonting så borde det dyka upp därför att vi nu har en player controller på här. Vi behöver kunna träffa saker och ting och vi behöver lite mera UI-saker. Jag tänker mig att eh, eh, vårt play controller skript ser till att hantera det här med att skjuta en linje och så vidare. Eh, för att kunna göra det där på ett bra sätt så vill vi ju kunna lägga till en kraft där vi träffar och vi behöver kanske skriva ut en liten informationssnutt om igen om vad vi träffade för nu är det ju ny kula så att säga så det vill vi, vill vi kunna använda oss av. Vi vill dessutom använda vårt crosshair som vi hade sedan tidigare. Jag har gjort en liten textureskatalog och i den här textures katalogen tänkte jag helt enkelt att vi tar och kopierar vår tidigare crosshair och lägger i textures katalogen. Återigen får vi säga att det här är en sprite. Vi behöver ingen fysik vår sprite Så vi trycker på apply-knappen. Återigen så vill vi göra ett litet UI-element och UI-elementet gör vi genom att säga Create, UI och det vi vill ha in är vår image. Image som vi kan döpa till Crosshair ska vara native stor och den ska ha den här crosshair på sig. Så vi drar den till vårt crosshair. Sätter native size på den där så att vi får 8 x 8 pixlar och pivåpunkten i mitten. Vi ser nu i GameView att vi dessutom har fått vårt crosshair där. Vår player är taggad som player. Den har Player Controller-skriptet på sig. Och Player Controller-skriptet gör att vi kan skjuta och träffa saker. Vi sparar det där. Se till att allting verkar stämma. Och vi har en kanoncontroller också. Som dessutom kan träffa spelaren genom att kolla om taggen är player. Vi återvänder till Unity. Och testar det där. Vi har vårt crosshair och här ser vi att det var en bra idé att använda både vitt och svart på vårt crosshair. Och när vi skjuter så har vi inte upp några meddelanden alls. Vad kan det här bero på? Jag trycker och inga meddelanden kommer upp. Tittar i vår konsol. Den är helt tom. Det här var lite märkligt. Min player har Player Controller-skriptet på sig. Det här borde fungera. Märkligt. Nu ska vi se här. I update så kan vi behöva skriva ut en liten debugginformation om vad vi träffade. Sparar det där, återvänder till Unity och trycker på play-knappen. Träffade terrain. När jag trycker här så ser vi att vi träffar olika saker och en stark majoritet av det som träffas borde vara terrain. Vi tittar i konsolen här. Jajamensan, det har kommit jättemycket meddelande om att vi träffar terrain. Det borde vara burk eller kanon som berättar sånt där. För att vara säkra på vem det är som träffade så kan vi säga kanon träffade. Sparade det där. Och så tar vi i spelaren och säger att spelaren träffade. Så vi kan hålla ordning på de här två olika. Det blir lite bökigt annars. Vi klerar vår konsol. Och kör en play. Och så tittar vi vad som kommer ner. Här står det att kanonen träffade saker och ting. Så vi tar väl helt Sonica och ser vad loggmeddelanden sa här. Kanonen träffade terrängen och kanonen träffar ju terrängen nästan hela tiden. Varje gång som kanonkulan sveper förbi en terräng så träffar den det. Så att kanon, kanonen träffade saker och ting den kan vi kommentera bort än så länge tycker jag. Det är först när det träffar spelaren som det kan börja bli intressant. Vi sparar. klärar våran konsol. Och kör igen. Nu borde vi inte få upp så mycket information om att vi klerar våran... Eh, nu borde vi inte få upp så mycket information om att kanonen träffade... Eh, kanonen träffade på... Jag behöver nog flytta en av kanonerna lite närmare så jag har lite större chans att bli träffad själv tror jag. Det tar väldigt lång tid att springa för att kunna få reda på lite felmeddelanden. Vi tar och tittar. Var är min player? Där är player. Och så tar vi en av kanonerna. Där har vi mina kanoner. Vi tar någon kanon och flyttar till närheten utav mig. Där har vi en kanon. Där är kanonen. Och playen har vi där, så vi tar den kanonen och flyttar den lite närmare våran spelare så att vi lättare blir träffade. Där är spelaren och kanonen har vi nu där. Flytta upp kanonen aning. Titta hur det ser ut i spelvyn här. min kanon bort den här konsolrutan så jag ser lite tydligare var jag är någonstans. Här är våran spelare. Den tittar ditåt. Och vi tar vår kanon. Och lägger... Det lite bökigt att se det här. Vi tar och gör det på enkla sättet. Minus 52, 10 och 22 är den där. Så vi tar... Minus 52, 10 och 22. vi jag rätt nu? Här ser vi att kanonröret är precis på samma ställe där jag är så vi tar och flyttar fram kanonen lite grann. Nu borde vi kunna se lite tydligare om den här kanonen träffar oss eller inte. Där! Träffade spelaren. Haha! Står det här nere. Så nu ser vi helt tydligt att vi kan detektera om kanonen träffade spelaren eller inte. Och det där är ju bra informationen kommer vi att behöva. Så kanonen kan skjuta en line och kanonen kan träffa spelaren. Spelaren å andra sidan ska ju kunna träffa kanonen också. Så det behöver vi kunna detektera. Vi har en möjlighet att få Detekterat om kanonen träffar spelaren men jag vill ju kunna träffa kanonen också. Så för att player ska kunna träffa kanonen. Så skriver vi ut en utskrift om vi trycker ner knappen men inte ens den där utskriften kommer ut. Då måste det vara något allvarligare som är tokigt här tycker jag. Mm. Det ser ju rätt ut alltså. Hämtar in våran line. Ah, där har vi det. Måste ju ha en line renderer såklart på våran player. Annars blir ju det tok-tokigt här. Så. Lite smarare skott får han skjuta. Något sånt där i tjocklek. Sen så vill vi ju ha ett material. Vi har ju kanonskottet så att säga. Så vi tar väl och skapar ett material. Som vi kallar för player. Skottfärg. Oh, får jag skriva player så. Jag gillar det inte men... Nu ska vi se. Kanonen skjuter rött. Då får vi skjuta blått tycker jag. Så någon blåaktig ton på våra skott och sen så tittar vi på vår player. Player shot-färgen lägger vi som material på den där. Och nu borde det fungera lite bättre. För nu... Det som gjorde att det blev tokigt var att vi, hade, vi har ju en line renderer och så hämtar vi in komponenten line renderer i våran player, men vi har ju ingen... Vi har ju ingen line helt enkelt, så det blev lite lite lätt tokigt blev det där i alla fall. Vi studsar till Unity och provar. Sådär. När jag skjuter med mitt skott så träffar jag olika saker. Jag ser att jag träffar kanon och så vidare. Jag kan, om jag skjuter upp i luften så står det bara button-pressed. Om jag träffar marken så står det att spelaren träffade terrainpunkt. Och jag kan träffa kanonen också. Så där. Nu har vi fått den utskriften och vi har fått vårt crosshair. Så det vi vill ha nu är lite hälsomarkeringar också. Så vi kan väl ta och förbereda i alla fall lite grann genom att säga Create, UI och Text. Texten som jag vill ha. Om vi tar och tittar på våran text. Vi kan kalla den för Health Text också. Tittar vi på den där ifrån rätt håll. Tänker jag. Var har vi? Här har vi vårt vår canvas. För att det här ska bli rätt så sätter vi 19 20 080 och vi tar vår text och placerar denna uppe i högra hörnet till att börja med. Så ankarpunkten sätter vi upp i höger hörnet. Börjar med att nolla ut de här i vanlig ordning och så kan vi ge den en liten större bredd. Större höjd också för den delen. och sen så kan vi då se här var någonstans kommer våran text. New text ska skrivas ut här och 14 var lite låg storlek så vi drar på den här lite grann. Vi ser dessutom hur stor boxen är. Jag tycker boxen är lite liten. Vi drar på lite mer size på den där boxen och sen så ser vi till att högerjustera texten. Men vi ger den en liten spacer här omkring, Låt oss säga... Minus 10 pixlar och 10 pixlar. Förlåt, minus 10 pixlar menar jag såklart. Så att den inte sitter helt klämd mot hörnet där. Typsnittet. Ganska trist men jag har dragit in ett annat typsnitt som vi kan använda oss av istället. Showcard Gothic... Och så vill jag att texten kan vara Health 100 när vi börjar och spela. Färgen på det här. Ska vi dra till med något lite grönaktigt. väl hemskt. Eh, lite så där kanske. Så. Eh, nu har vi fått oss lite saker här tycker jag. Vi har lite Gui-komponenter i form av en Crosshair och vi har möjligheten att detektera när vi träffar saker och ting. Och skulle kunna göra som så att... Nej, jag tycker vi gör som så att vi är nöjda med det vi har nu faktiskt. Så... Om vi zoomar in på våran player så ser vår värld ut på Ungefär det här sättet. Här har vi en kanon alldeles i närheten som vi kan bli skjuten av precis när vi vaknar också. Så det här får bli en bra fortsättning på spelet tycker jag.